Glöm inte vad som gör oss framgångsrika och har varit det här en period. Det är liksom jobbiga Djurgården, ödmjuk kaxiga Djurgården som hela tiden är på nästa situation tillsammans. Då kommer det bli en jävla trevlig hemresa. Nu kör vi! Jag tror grabbarna är taggade för att inte Elfsborg ska ta 8 och 9 rakade matchen. Senaste tiden har ju varit jävligt bra. Du har varit på hemmaplan. Det är fucking hemmaplan här idag. Ha? Det är mer Djurgården än vad det är Elfsborgs supportrar. Så vi går ut, vi sätter tonen direkt. Första närkamp, första passning. Och så tar vi hem det här till Stockholm, eller hur? Let's go boys! Go boys! Oskar, okej, det är hur lugnt som helst. Fortsätta bara pinga. Det är hur lugnt som helst. Alltså vi har ingenting emot, alltså vågar du, det är klart vi misslyckas. Det är ingen som säger någonting. Ja men det är det, bara fortsätta pinga ut den där mot. Ja men fortsätt göra din grej, det är helt perfekt. Fortsätt göra din grej. Du är igenom, broder. Varenda jävla duell, bra någon gång vi inte förlorat 3-4 på raken. Då fick de ett läge så fan, in i varenda duell. Var du bara med runt kompisarna, Joel, du, eller Oliver, du duellerar Harris, då kommer vi in och plockar upp det runt om. Var där för varann hela tiden. Jävligt bra. Ja, stå upp nu grabbar. Kom igen boys! Väldigt varmt idag att spela, men det smällde och båda lagen ville vinna liksom, så det är sådana här matcher man älskar att spela. Målvakt. Tommy Vaiho, målvakt. Bad boys. Nya kallingar. Till sommar. Ja, exakt. Dragen in. Ja, ah, magis. Nej, det behövs växel. Nej, jag skojar. Man har ju dem varje dag. Nej, men magiska finns. Tack. De är grymma. Ja, fint. Favoritkallingar. Fint. I'm on the road to Calvarian. Peaches, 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 peaches. You know what I'm saying? Yeah. Känner mig lättad, som att man kan andas igen. Nej, men vi börjar bra i första delen av matchen, kommer ut med mycket energi. Sen så
och får in ett mål där betyder mycket för oss. Men sen känner vi att BP kommer lite närmare. Vi blir lite passiva i vårt försvarsspel. Men vi lyckas hålla 1-0 i första halvlek. Och sen även i andra tycker jag att vi kommer ut starkt. Men återigen så händer samma sak igen. Och de får in 1-1. Och det är nervöst. Men sen så är det otroligt skönt att vi får in 2-1. Och fortfarande lite skakigt i slutet. Men betyder otroligt mycket för oss. Men jag tror just att vi, det som var bra i spelet, att vi får till det tydliga spelet. Att vi hittar upp ganska direkt till våra forwards men även yttra högre upp. Och sen så låg jag Nelly lite mer som hon var med på andra bollar och kunde vinna det. Så att vi kunde förlita oss på att våra snabba spelare får göra sitt och att jag och Nelly i det här fallet kan backa upp. Liksom. Det blev en mer tydlighet och mer rakt spel. Så jag tror det kan funka mot Kalmar också. Ja, men först och främst är det bara, som jag sa innan, att man kan andas ut och det är en otrolig, otrolig lättnad och förlösande känsla. Och sen så under kvällen nu kommer man bara få njuta och må bra och träffa laget imorgon och ta med den här goda energin. Det tror jag gör jättemycket, att det riktigt akuta läget är inte just här. Samtidigt så vet vi att det går fort i den här tabellen neråt också. Så det gäller att vara rätt förberedd och göra jobbet hela tiden och ha samma standard inför varje match för att ha en chans att klättra. Fin gräsmatta och en bortamatch mot Kalmar där vi började väldigt bra tycker jag. Och inledde superstarkt, vann bollen högt flera gånger och skapade ju igen mängder med chanser och gjorde mål efter 9 minuter på ett riktigt snyggt sätt. Tilde chippa in den bakom backlinjen till Alice som löpt i djupled och satte den. Och sen så har vi ju x antal chanser till i första halvlek. Väldigt många, jag tror det tar till 30 minuter innan de har första målchansen. Så att de första 30 minuterna är riktigt bra. Sen så sista 15 lite jämnare i första halvlek. Och sen i andra halvlek börjar vi också bra. Har någon jätteläge vid någon inspel och vinkelskott. Sen är det väl i typ 60 minuter som vi tycker att vi tappar matchen lite grann och blir lite för långa i laget. Och de ändrar och spelar mycket rakare och längre hela tiden. Och de får lite tryck på oss och etablerar spel på vår planhalva. Och då bestämmer vi oss ändra till 5-4-1 efter ett tag där när vi har trippelbyte. Och då tycker vi får bättre kontroll på det, men de fick ändå lite för många inlägg på oss i slutet och fick lite tryck på oss där. Så att man kan säga tre fjärdedelar av matchen är bra och sen så behöver vi bli bättre i sista där. Men det blev lite skitsamma då. Vi visste att vi behövde vinna den här matchen och det gjorde vi. Så att det är det absolut viktigaste. Ja, men det är skönt att två uddamålsegrar också. Vi tycker ju i båda matcherna att vi bör kunna stänga de tidigare sett i chanserna och övertaget vi har i början av matcherna. Så att det måste vi jobba vidare på, effektiviteten där. Men det är klart att det betyder mycket att vinna och det är därför man håller på med det här för att vinna fotbollsmatcher. Så att det är jäkligt skönt. Det är helt okej. Jag kommit in lite, spelat några matcher innan och tycker ändå att jag har gjort det helt okej, så att jag känner mig ändå ganska fit for fight. Det är som väl de senaste matcherna vi har spelat där vi har gjort det bra. Kommer från flera vinster och sen nu spelat lika mot ett bra Elfsborg, så att jag tycker bara att vi ska ge samma principer. Det visar bara att vi är starka hemma, men samtidigt så vill vi förbättra borta fasen också, så, men det, man måste ju börja någonstans. Det är bara så naturligt, du väl känner den här hemmakänslan. Sen är det så mycket fans också på hemmaplan, så att det gör väl mycket också. I liten berg- och dalbana har det väl varit, men man ska ändå se det på ett bra sätt, för kolla hur mycket poäng vi har tagit de senaste matcherna, så att jag ser det bara som positivitet att man avslutar på ett bra sätt. Vi har börjat komma igång, att vi börjar gå åt rätt håll prestationsmässigt, resultatmässigt. Och ska bli kul, och den här liksom vårsäsongen, den har flygit förbi. En liten trevande start, försöka komma på liksom rätt bana. Sen när vi känns som att vi har gjort det, då är vårsäsongen slut. Men en häftig avslutning som vi ska ta 3 poäng i. Var väl ganska dåliga under försäsongen. Har växlat upp rejält och varit riktigt bra stunder i Allsvenskan här. Och ett lag med mycket bra spelare och sväng i fotboll och en tydlig idé från tränare Riddeholm där. Så att det blir något att bita i. Men vi vet att vi är hemma, vi är starka, så att vi ska gå för det. Nej, men det är väl hela grejen. Alltså hemma på i vår borg, det är liksom skapa det trycket med våra supportrar och den inramningen. Det är liksom, det lägger sig någonstans i
i våra kroppar när vi går ut och spelar. Vi liksom bara maler på och vi har varit riktigt, riktigt starka hemma och det ska vi fortsätta vara även på söndag. Vi har väl en grej att ödmjuk kaxiga är det vi vill vara och vi har kört på den approachen. Jag tycker att vi tar inte ut svängarna på något sätt utan vi spelar vårt spel. Vi håller oss till det, vi är ödmjuka, vi respekterar vårt motståndare men sen vet vi att vi... När vi får igång grejerna så är vi jävligt, jävligt bra. Alltså vi vill spela fotboll hela tiden. Men det är klart, det har varit lite skavanker här på slutet. Några spelare som har gått sönder. Och, någonstans måste man klämma in det. Så vi får klämma in det för att åka på en veckas semester. Och sen är det nya tag när, i mitten av juni. Ja, men vi är ju på väg uppåt känns det som. Prestationsmässigt och även resultaten sista månaden här. Så att, hoppas kunna göra en bra avslutning här på våren. Både när det gäller... Hur vi spelar och får med oss ett bra resultat. Ja, men det handlar ju om trygghet såklart. Och vi är trygga i vår hemmaplan. Vi har en fantastisk publik med oss alltid. Och det är väl det som väger över lite. De har gjort en ganska bra vår. Framförallt första delen av våren. Stabilt. Gjort mål på väldigt lite. Väldigt effektiva. Försvarar sig ganska väl. Har väl en sämre resultatrad nu här på slutet. Men otroligt effektiva och jobbiga att göra mål på. Ja, men vinster är det som bygger. Dels att man får lite tro på det man håller på med såklart. Men också att varje spelare som lyckas med bra saker och man vinner gör att man blir lite bättre till nästa gång. Matchen innan uppehållet. Vi ska fan kräva av varandra idag att vi trycker ut all jävla energi vi har kvar i våra kroppar. Så gör vi det tillsammans, så kommer vi plocka hem en vinst och så kommer semestern bli fan så mycket skönare. Så ut och kör, få med i publiken, så vinner vi idag. Ja. Ner tillslagen, använd bredsidan, håll inte på och gör några yttersidor och skarvar. Alltså spela enkelt, flytta bollen, stå inte och trampa på den. Alltså sätt fart på den, rör oss för varandra, hjälp varandra. Ta fram bollen då så att det händer någonting i deras lag. Vi kan inte stå med bollen och sen passa den i sidled. Då är de nere i blocken och kör. Vi måste liksom göra saker om vi har bollen. Antingen passar vi den vidare snabbt, pang, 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 pang. Eller så tar man fram bollen, men att stå still med bollen, det är helt värdelöst. Och nu jävla gabbar, då har vi 45 plus lite tillägg. Nu är det all in på fart och fläkt, okej? Okay? Yes. Bra. Come on boys! Ja, det är två byten nu och så hoppas jag att de kommer in med energi och att man har 45 minuter kvar och hoppas att man går för det, visar att man vill vinna den här fotbollsmatchen, sätter full fart framåt och att sen kan man gå på lite ledighet.
det en uppförsbacke för oss själva. Det är okej att komma tillbaka till ett poäng, men det är svårt att vinna matchen om vi är bort den första halvtimmen. Vi måste vara påkopplade. Vi var små detaljerna. De avgör matcher. Vi ligger under 0-2. Sen blir det så här. Då får vi bara en poäng idag. Det räcker inte. Men nu vi tar lite paus och så kommer vi igen. Vi har försökt i andra. Det är första halvleken som tyvärr gör att vi inte vinner idag. Men vi gör mycket bra i andra halvlek. Så är det. Surt, men... Redan från minut 1 i fortsättningen, då är vi så jävla svårslagna, grabbar. Tackar de här som är här. Ja, efter hur det slutade så besviken. Men jävligt bra fotboll. Nästan hela matchen. Sen det är två jävligt billiga mål. Och släpper man in två mål i första halvlek, då är det svårt att vinna matcher. Sen så måste vi göra mål. Vi kan göra minst två till. Deras mål är bra räddningar och vi måste bli lite mer skärpa där fram. Annars står det bra. Andra räddningen är fan helt sinnessjuk. Ja. Alltså det finns inga ursäkter. Bollen ska i nät liksom. Men alltså, bror. Så här, du kommer till den lägena. Ja, jag vet. Du tar framsteg hela tiden. Ja. Varje match, jag vet. Sen helt plötsligt en match och två mål. Det är skitsamma. Fan, komma tillbaka och göra två siffror för den där jävla mål. Ja. Tack, bröder. Jag var hårt, man.